Doing it, man. Tja, Benny. Tjena, Mike. Hur mår du? Det är bra. Vad gör du? Det var lite... Jag är det värsta bögen, sticka. Vadå? Min morsa sticka. You shut the fuck up. Talking to me? I fuck you. Fuck you, motherfucker. I fuck you, motherfucker. Fucking women, you fucking motherfucking motherfucker. Fuck. Fan, det låter helt hejs. Alltså, fuck. Du låter som värsta svennen. Ska säga fuck, gangster sin, här gör du. Vad säger du? I fuck, fuck you. You. I fuck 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 you. Fan, vad gör du här, Mike? Gå in ett, Mike. Look, look. Hej. Tjena, vi. Tjena, Ramzi. Hur är det? Det är bra. Hur är du själv? Det är bra. Vad gör du? Sticker du? Ja, det ska bli lite snarare, vet du det. Vad sticker du? Polisen går inte sticka. Varför inte? Måste hjälpa folken, du vet. Det är min fru hemma sticker. Är du fru? Nej, vad fan, du vet att jag är polis. Men jag är bred polis. Okej. Okay. Hej då, hej då, vän. Hej då. Vad gör, Mike? Vad gör? Det går att göra så. Det går inte att göra så. Vänta lite. Du, Benny. Kan du hjälpa till mig? Vad är det? Du, vi ska man slita de här tre steg. Ja, bönderna, de kan gå, jag vet inte, två första gången sen ett. Går inte att göra så? Jo. Nej. Han kan göra bara så, kolla. Så. Så. Så kan göra. Nej, så det är inte det här spelet, det är schack. Vem sa till dig? Ja, vem? Ja, farsan eller? Farsan? Ja. Jag skojar med dig. Nej, jävla skitspel. Nej, vänta. Fan, där är vi igen. Erika, papperskorgen. Vad ska jag göra nu? Bäng, är du mor bra? Jag tror det är jävla mönstret igen. Bäng, är du mor bra? Ja. Är du mor bra? Ja, ja visst. Säker du mor bra? Ja. Okej, hej då, hej då. Hej då. Hej då. Gå in ett mat.